can't you see? It's easy as a 1, 2, 3. I'm talking about you and me. I'm talking about love. I bet you find it's on everybody's mind. What makes us one of a kind? I'm talking about love. Hey, nu kommer en till del på Lost Journey. Och jag börjar bli riktigt pissed off på den här banan för att jag inte kan klara den. Det är ungefär lika jobbigt som den här tårtbanan ungefär, fast den här är inte lika jobbig. För den här har jag inte hållit på lika länge på. Och inte nog med det, så sitter min pappa där inne i tv-rummet och väntar på att jag ska komma och äta, väntar på att jag ska komma och äta chokladboll. Så jag är stressad på det hållet med. Men åh nej! Nej. Åh gud. Det här är början som blir lite tramsigt. Åh. Åh gud. Det kan också vara så att jag har klippt lite i den här videon. Bara för att det tar så lång tid att komma upp hit. Och japp. Det var väl inte mer att säga än så. Mm, gud! Det är så svårt det här. Jag äter lite bröd där. Jag måste ta det lugnare. Det känns som att jag bara springer förbi allting. Okej. Nu är vi inne på lila. Jag har testat att hoppa sånt här förut på en annan parkourbana en gång, men jag ragequittade för att det var så svårt. Men det var inte lika svårt som den här. Ah, gud. För den kom jag i alla fall framåt på. Så man kan säga att den var lite annorlunda. Man skulle hoppa på... tror det var... oj. Det var bara en massa stenblock som var utplacerade. Ungefär likadant som det här, bara att man skulle rakt fram och inte uppåt samtidigt. Men det var så länge sedan jag körde den så jag kommer inte ihåg. Men som sagt, jag quittade på den banan för det var så himla svårt. Ja. Så om jag klarar den här banan, då kommer jag vara väldigt stolt över mig själv. Okej. Nu så. Nej! Ah! Jag var för nära kanten. Såg ni? Gud, vad det här börjar bli jobbigt. Det har fortfarande inte kommit upp i den nivån som den där tårtbanan var på, men... i jobbighet alltså, men... ja. Får jag ta det lite lugnt här? Nej! Nu börjar jag bara bli... Vad heter det? Tappat ordet. Nu börjar jag bara bli trött här och klantig. Det där var ingen form utav att jag var dålig. Det där var bara att jag var helt klantig. Om det nu är någon skillnad mellan de två sakerna. Så. Okej. Nu är vi inne på det gula här. Ja, men vad hände där? Det laggade. Kände ni det? Kanske ni inte gjorde, men... det gjorde jag i alla fall. Tydligt. Det märktes tydligt i resultatet dessutom. Så
Så ni märker så är jag inte så pratfull just nu. Men det är för att jag försöker vara koncentrerad. Det är inte så enkelt när man spelar in samtidigt. Man blir lite nervösare då. Ja, vad är jag på mitt 20:e försök nu kanske? Ni som har räknat kanske har klippt bort den där försök, men det vet jag inte. Det vet jag inte än, för jag klipper ju alltid efter det jag spelar in. Jag klipper ju inte innan jag spelar in direkt. Kanske några utav er gör det, men det är inte jag. Ja, vad är det med mig? Jag börjar prata sån här flumspråk. Sorry för det. Sorry för det. Men, ja. Okej. Är det okej om jag börjar säga okej igen, sådär som jag gjorde förut? Jag vet inte, tycker det är tjatigt. Och min brorsa som har sett den här videon, han sa till och med det att sluta säga okej hela tiden. Men, okej. Nej! Just det är en sån där skit där. Fan. Det här är så jobbigt. Varför kan det inte bara vara en vanlig parkourbana med normal svårighetsgrad och allting? Och ja. Jag kommer förmodligen lägga en länk till den här världen i videoinformationen. Så ni får gärna ladda ner den själva och försöka om ni vill. Då har ju ni redan i och för sig sett hur den ser ut, men ni kan ju försöka klara den. Och om ni gör det, så kan ju ni berätta för mig ungefär hur lång tid det tog er. För det var ganska länge sedan jag laddade ner den här banan nu. Jag har hållit på med den länge. Okej. Nej! Nej, vet ni vad? Jag ska ta en paus nu. Så, bara för att ladda upp mig lite. Så det är därför jag kommer klippa inspelningen nu. Så där, nu gör vi ett nytt försök här. Okej, hörni, bara för att jag ska lyckas den här gången så kommer jag vara helt tyst. Ledsen för det, men ja. Okej. Nu pratar jag igen. Det var inte meningen, men ja. Ingenting ovanför mig nu. Okej, nu. Okej.
Okej. Okej. Nu är det inte långt kvar alltså. Åh gud. Okej, jag måste bara andas lite. Gud. Hur ska jag göra det här nu då? Det går inte att hoppa emellan. Åh, ställan, och jag vill inte åka ner igen. Okej, det är bara... Om jag sprintar ända fram till absoluta kanten och sen hoppar, då borde det gå. Jag är van vid det här, jag har gjort det här förut. Inte på det här stället då, men alltså just det här scenariot. Okej, vi kör. Let's do this. Okej, det var första. Okej, det var andra. Jag klarade det! Gud. Post how many diamond goldings iron ingots and if and of course emeralds you found on PNC. Congratulations for completing. Oh gud. Äntligen. Ja. Okej, jag antar att det här är allting. Jag vill tacka för att ni tittar på den här serien. Åh. Behöver rapa chokladbollar där. Och ja, det blir inte mycket mer att säga så. Jag kommer lämna en länk till världen i videoinformationen. Så ni själva kan ladda ner den. Och ja. Och som ni ser, jag fick alltså 11 diamond, 4 guld och 5 emerald. Så skriv gärna i kommentarerna när ni har gjort den här, om ni ska göra den här, hur mycket ni fick. För det hade varit jättekul att liksom få se hur, vad andras fick. Men tack för att ni tittade på den här serien. Så syns vi i en annan serie. Kul. Och tack för att ni tittade. Hej då, och gilla videon och prenumerera. Så, hej då.